12 grader på sina håll. Kan ni inte lägga av med tjatet om halka? Det är inte er roll som står i en studio att snacka halka. Utan vi som kör på vägarna, det är vi som avgör om det är halt eller inte halt. Håll er till vädret. Det är det ni behärskar.